har vi unga Bengt här. Bara 15 år. Ja, i 15 unga år. 15 unga år, se här. Min polare kommer för, min lillebror. Ja, jaha, då sitter vi här. Trevligt att träffa dig. Detsamma, Bengt. Ja, efter så många år. Ja. Det var inte igår, det var så länge. Nej, det var inte det. Det har väl hänt lite roligt sen dess, familj och sådär? Ja, ganska mycket som hänt, verkligen. Och då är ju, när folk skaffar familj, vilken bransch det är, så vet man ju att då är ju fritiden över. Precis. Precis, jag har en fantastisk familj. Fantastisk fru och två underbara döttrar. Och en vacker vuffigt också. Ja, och så har jag en papegoja också. Ja, en papegoja också. Ja. Eller vi har. Ja. Vad heter den då? Nina. Nina? Ja. Tänk på Karlingas Nina. Ja. Jaha, det kanske är hon då. Nej, det är inte. Den sjunger inte lika vackert eller? Hon kan faktiskt sjunga. Hon kan sjunga opera och köra så här arier och grejer. Så det, ja, det är lite coolt faktiskt. En papegoja med opera, det låter trevligt tycker jag. Mm. Ja, jag bor både i Stockholm och Uppsala. Jag bor... Du pendlar? Ja, jag jobbar ju mycket i Stockholm så jag har nu överlevnadsläget i Stockholm. Men jag bor också i mestadels Uppsala. Så. Ja, Pelletanslåstaden. Jajamensan. Har du mött Pelletanslåstaden? Alltid, varje dag. Hälften? Ja, han är otroligt snäll. Han är just. Fast han inte har någonstans. Nej, det är klart. Men det man inte har, det får man utan. Ja, kompensera på andra sätt. Var finns Erika Måns någonstans? Ja, det är en bra fråga. Jag tycker att Elaka Måns och Bill Bull ser man ju på varenda skolgård någonstans. Ja, det har du rätt i. Och på torgen, där gängen hänger, där finns de också. Bill och Bull, det finns lite olika versioner där. Bill och Bull brukar oftast vara 6-7 personer och Elaka Måns är alltid en. Ja, precis. De där, det har du varit tydligt här i Haninge, om något ställe ska du veta att här har det funnits. Jag tror att jag har mött minst 100 versioner utav Måns och Bill och Bull. Ja, jo, men det kan ju. Det är som när jag växte upp också. På den tiden så kallades de väl för värstinggängen. Ja, Kickersen. Kickersen, just det. Ja. Jag har ju en dotter som är 12, så jag vet att det finns... Hon har berättat vad det... Ja, men det är ganska lugnt där vi bor. Det är jätteskönt. Man har bra skola. Så att det är inte... Ah. De stoppar det där ganska fort ifall det är någon som kommer att... Om klagar. Blir mobbad och så. Ja, det är bra i alla fall. Det är tyvärr inte alla skolor som gör det så snabbt. Nej, verkligen inte. Jag pratade med Janne om det igår. Ah. Det var inte så alltid så. Nej. Verkligen inte. Sen beror det ju på också hur mycket föräldrarna själva puttar på det. Ja, och sen också har dialog med sina barn. Exakt. Det är det handlar om. Jo, men Janne sa det också att vi är helt överens om det att det krävs att både skola och föräldrar gör någonting åt det, inte bara en part. Nej. Då leder det ingenstans. Bägge två måste ta tag i det samtidigt. Ja, så är det. Så är det. På samma begrepp. Sen är det så att vissa mobbares föräldrar, de märker ingenting och tycker att min lilla Olle är ju så snäll och sådär. Ja, men de ursäkterna har man fått höra här, framförallt VH och Tunnis där. Det har varit såhär att, min lilla... Vi kan inte säga några riktiga namn då, men min lilla Kalle kan vi säga. Min lilla Kalle, han är så snäll, hon kan inte ha någonting emot. Och så kollar man upp, Kalle har 20 prickar i polisregistret. Mm. Och 15 hos socialen. Ja, det var ju vajert. Det är tragiskt. Kalle är tragiskt. Snäll. Tragiskt. Ja, men Kalle är så snäll för det där är säkert bara fel. Han är jättesnäll efter 20-15 prickar sådär. Men det roliga är också med så här ungdomar, då de kommer upp sig, det finns ju en ungdom, Vurre heter han, jag får nämna hans namn för det är bra. Vad roligt. Men han fick en rejäl tjottablängare på stan av mig en gång, eller stan var ju sågen då, men då. Han var lite ful och började putta på mig och tyckte att nu är det dags att visa vem som bestämmer det här. Visa bulten. Och Bo. Ja. Bulten i Bo för er som kommer ihåg Emil i Lönneberga. Slagsmålskämpen på auktionerna hon söp. Precis. Här kommer Bulten i Bo. Det var lite kul det där just den gången. Där att, jag såg inte honom först. Han hoppade fram där ur skorna. Och liksom så här, liksom, alltså, han var sån där unge. Man kunde hålla så här i pannan. Typ så var det. Och den gången så skulle han... Du skulle upp sig lite över sina poler då som var lika dem. Och då var packade och så var det ännu schysst Simon
Simon, vad heter han, Ingrid tror jag. Han som stod bredvid och bara, men ta det lugn grabbar, kolla ner er och sådär liksom. Ta det softis, och sådär, medlare verkligen. Och så började jag med det, nu ska jag putta, putt, putt, putt. Jag bara, jag tänkte, du får en smäll. Nej, putt, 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 jaha. Och så bang, aj. Varför på ändan kom jag också. Boom, på ändan. Alltså så här på gatan. Men och sen så blev det sen blev det kompisar. Nej, inte just då. Så det är det någon som tar tag i mig och bara drar upp mig, och då är det Simon, den medlare. Ja, ja, precis. Och jag smäller till någon innan jag kommer upp, så bara aj aj aj. Och sen när jag står uppe så skäller jag såklart ut dem och sköter mig där. Och så är det någon klok tant där uppe som skriker åt dem att jag hoppas han slår ihjäl er, ni jävla, vad sa hon, som är riktigt fult, och jag tänker polisanmäla er, och jag hoppas han ger er rejält med spö, och jag tänkte, nu har de nog fått, tror jag. Mm. Men jag hade inte så lite till, lite gratis träning, du vet. Mm. Ja. Där. Men det är inte bra med våld. Nej, alltså, man kan se så här. Jag säger på den här diplomatiska sidan att våld får man bara ta till i nöd. Precis. Eller när man ska sätta gränser, och så var det väl här att det var tvunget, va? Så att, men annars... Men det, sen så gick det bra. Då, jag träffade inte honom på några år sedan, för jag flyttade hemifrån. Ah, det var så kul. Till borta i VH och Tunnelse då. Där var det kanske inte så mycket bättre. Där fanns det ju andra ungdomar att tas med. Och en av dem satt jag till Fjolle Vit i rättegång. Men han lärde sig inte av sina misstag, kan jag säga. Nej. Han åkte in för att vara vapenhot. Okej. Okay. Gången efter jag hade satt dit han. Så det var inte så smart, kan jag tycka då. Han hade nog svårt att lära sig av sina misstag. Jag hoppas för han skulle att han har lärt sig nu. Ja, det är bra. Men Hurre lärde sig faktiskt. Jag mötte han ju nu 2011. För första gången på... Ja, vad är det? Det är ju alltså... Vi bråkade 2006 och det var 2011. 5 år blir det då alltså. Ja. Och där han skaffade lägenhet. Han började diska själv, han började sängen själv. Ingen mamma som tog hand om honom. Nej, nej, nej. Han bodde visserligen kvar i sågen med din egen lägenhet. Han hade skaffat jobb. Mm. Fantastiskt. Ja, du ser det. Det kan ju gå bättre. Det kan gå bra också. Ja. Det kan gå bättre. Ja, absolut. Den där snyggen kanske inte var så onyttig då. Nej. Jag tror det gjorde susen alltså. Jag har aldrig varit ett slagsmål. Nej, du har aldrig. Aldrig. Det här har jag alltid tänkt mig, att du är en sån som aldrig har slagits. Nej, jag har aldrig lyckats snacka med huvudet. Ja, du utstrålar nämligen det här. Alltså, och även om jag skulle ge dig en smäll, så är inte du skulle stå upp och bara, kom an då. Nej. Du skulle behöva backa liksom. Softa ner dig. Ja, nu tar vi det lugnt. Jag har på väg några gånger. Så jag har däremot skyddat mig mot slag. Men, ja, men jag har aldrig slagit tillbaka. Jag har bara... Nej, det är skillnad liksom. Ja, precis. Dansa i byr. Det är typ att dansa. Ja, exakt. Rör sig faktiskt. Mm. Det är faktiskt det. Men vad heter det? Nej, jag har inte behövt. Jag har lyckats att slippa och slå på någon. Det är ganska skönt. När jag är ute och gigga på helgerna, när jag är ute och spelar. Ja. Så när folk säger, åh, fan vilken skitmusik du spelar. Mm. Nej, då säger jag bara, men... Vad skulle du vilja höra då? Ja. Då om man visar för alla och visar respekt för alla, även fast de har skitkass musiksmak, så man ändå visar respekt och säger att vad skulle du vilja höra? Ja, jag vill höra Rosen till exempel, eller jag vill höra din Margareta. Då säger jag så här, ja men det är jättebra. Den tycker jag faktiskt om. Ja, men det kan vara. Men det är jättebra att du gillar den. Men om du tittar ut över dem som står här och dansar nu. Hur många tror du skulle gilla? Rosen eller jag eller Margareta just nu. Och så här, ja, då har du rätt. Jag kan inte välja någonting som är en party. Lite mer. Ja. Margareta är ju en bra låt. Den går faktiskt hem, tror jag. Ja, det är Rosen, den är lite mer tveksam. Ja, tveksam. Men Margareta är kanske inte någon danslåt. Det är mer en allsångsdanslåt. Åh, Rosen lätt. Ja, det går. Det här var det också. Jag kunde jobba på lite där. Hon vände sig typ så här, som en modell liksom. Ja. Jag får ta här. Kan hoppa upp? Här kommer du. Hoppa upp. Sitt här. Hej. Hej Lovis. Ja då.
Det sitter tofs i tofs då ser ni. Ja, men den sänder jättegosigt, väldigt söt. Nu har jag hej på dig. Ja, ja nej men, vad heter det? Vackertass. Vackertass, verkligen. Och så tror man att de ska få någonting. Ja, jag tror det. Ja. Du kyler så. Ja, hon är så fin så. Du har väl aldrig varit speciellt så här pengarkär av dig? Nej, det är inte. Det viktigaste är att man är lycklig. Ja. Men pengar är faktiskt en del av att bli lycklig. För har man dåligt, väldigt dåligt med pengar och lever i ett sånt samhälle som vi gör idag. Mm. Då blir ju valmöjligheterna väldigt mycket färre. Jag kan säga så här. Pengar är aldrig lycka, men pengar är ett visst mått av frihet. Precis. Så är det. Det var precis det jag skulle komma till. Det tycker jag är kloka. Så att, jag har sett till att jag kan ha ett visst mått av frihet. Det är bra. Så att alltså, jag vet inte, jag är förälder och har en familj, så måste man ha en liten buffert. Ja, exakt. Man måste se till att kunna försörja familjen, absolut. Är det giggen som är din största inkomstkälla nu? Nej, giggen är mera mitt sätt att vara ute och leka rockstjärna. Ja. Ja. Västerås, Luleå, Boden, Pajala. Pajala, ja. Ja, då är det till att man har kläder på sig. Ja, men man, alltså, jag är runt och giggar lite. Jag tycker det är kul. Jag har varit ute och spelat så pass länge. Så, och jag är en riktig partydiskjockey. Det är jag och Peter Sipen som är kvar. Han är väl jävla mysig? Han är stort skön. Han är väl skitvård. Jag gillar Peter jättemycket. Han, alltså, vad jag har hört så är han genomgod kille liksom. Mm, det är han. Han är verkligen. Lojal. Oh, nej, men så det är det jag, men det är inte det som jag är min, jag är ju lastbilsförsäljare. Det är ju det som jag säljer lastbilar. Det är det. Jag är det Skåne eller vad? Nej. Ryska lastbilar. Ryska. Ja. Maz. Nu tycker jag det är lite så här. Där har vi. Ja, maffia varning här. Lägg pengarna borta sen så behöver du inte oroa dig. Ah, ja. Vad är mina hagelbössa från farfar? Nej, det är ingen, för det är jättespännande faktiskt. Jag håller på att bli... Finns det rysk radio i de där? Nej, tyvärr. Demokratisk. Nej, tyvärr gör det inte det. Ja, tyvärr. Ja, det hade varit kul. Ja, ryska. Nej, inte ett ord faktiskt. Jag känner, jag kan det nästan av. Jaha, ja, det kommer du nog på. Ja, jag känner, det kommer du nog på. Jag säljer ryska lastbilar. Jag kan inte ett ord på ryska. Det låter ju. Men det som är bra att jag säljer ryska lastbilar i Sverige. Ja, det låter ju bättre. Det låter betryggande. Ja, ja. Det låter betryggande. Men det är jättespännande. Jag har jobbat som försäljare nu i 6-7 år. Och olika försäljningsjobb. Jag beslutar mig för att om det är någonting som jag är bra på, så är jag är bra på att sälja saker. Upptäckte jag. Det är jag bra på. Sen är jag bra på... jag tycker det är kul med människor. Jag tycker det är väldigt roligt med människor. Så då upptäckte jag att då kan jag jobba med det. Ja, du kan ju jobba med försäljning och med människor. Det är det man får göra som försäljare. Det kan man ju säga. Det gjorde du innan också, då var det svårt. Ja, fast då sålde jag mig själv. Det är ju en hemma skillnad. Det är lättare att sälja sig själv. Ja, det är lättare att produkten och sälja sig själv. Det är sant. Men om jag ändå tänker på, alltså... Jag tänkte på den här 16 ändå ännu mer, därför att det var ju lite så här... Den här unga, ja, det var min första tv-roll. Det var det, ja. Det var innan tv-roll, precis. Ja. Just det. Men jag tror att de sände samtidigt ändå faktiskt. Jo, ett tag så gick de in. Lite samtidigt, ja, parallellt där, ja, precis. Parallellt, ja. År 96 var det, eller hur? Ja, precis. Det är ju stenkoll, ja. Mycket friare, mycket mer... Jag menar, som när Petre tog in, att de skrev in i sitt liksom... I sin policy, att de skulle spela all sorts musik. Ja. Att de skulle spela, inte bara spela... liksom hitsen. Nej. De ska verkligen spela, och det gör de också. De har blivit mycket mer breda på det är alldeles riktigt. Ja, verkligen. Alltså, det är ju fantastiskt tycker jag. Det är jätteroligt. De var väl tvungna att bredda sig. Ja, och bredda sig. Och eftersom att de kommersiella kanalerna kom så kunde de välja. Indie...
tjossar är de som har den riktiga musiken oftast. Ja. Indieartister är ju mest främre major label-artister oftast. Mm. Så är alltid det. Därför, därför det är på indiebolagen de riktiga esteterna finns. Ja. Oftast. Jo, det är klart. Och på 90-talet var det inte heller så jätteroligt i musikväg. Nej. Det var där det dog ut någon. Ja, ja. Jo, det var där djävulen kom in. Ja. I musiken! Lucifer. Ja, precis. Jag har ju, jag bor ju i Uppsala, det är inte kristet där. Jaha. Är du kristet där? Nej. Nej, du är inte. Men så här, jag tror på någonting. Ja. Men jag tror inte ateist. Nej, jag tror jag tror inte på någon speciell gud. Jag tror jag har hittat min egen gud. Ja. Nej, men inte så där. Ja, men så är det alltså, jag tror så här att varje människa som tror, de tror egentligen på en egen version, för jag tror inte att någon tror exakt som en annan. Nej. Förutom då de som är lite fundamentalistiska livsstil och de här sekterna. Ja, ja, men exakt. Ja. Men där är ju faktiskt inte folk riktigt friska om man ska vara ärlig. Eller de är väldigt svaga. Ja, jag tror alltså, att det är det han har. Ja, både alltså, det. Man plockar ur hjärnan och sätter man in sig annat. Ja. Tyvärr. Jo. Ja, men alltså religion handlar ju om rädsla. Ja, jo, i grunden så är det att man är rädd, för ja, oförklarliga och för döden. Alltså, då är det väldigt skönt att ha någonting, eller någon säger så här, det är ingen fara. Du kommer till himmelen när du dör. Ja, men vad skönt, okej, jag dör lite. Jag försöker inte, jag behöver inte pracka på mitt sätt att tänka på hur... men jag tror ju på någonting. Jag tror ju på att vi har någonting mer, att det finns en till level liksom. Ja. Ja. Upstairs. Det tror jag definitivt på något sätt. Men sen så var det Sen var det Erik, alltså det kan ju faktiskt inte bli svar på som lever. Exakt. Ni vet ju inte det. Jag träffade en väldigt charmig kille en gång, ungdom då, på kyrkogården, och han sa så här: om du dödar mig, Hjalmar, jag bara så gör jag en deal med änglarna. Så berättar jag för dig hur det är när jag kommer tillbaka. Och då kände jag så här att, ja, och hur kan jag vara säker på att du kommer tillbaka? Ja, just det. Det är lite det där att, ska jag våga ta den risken? Det blir bara, är det pang, pang? Ja, du kommer här tillbaka här snart då. Ja. Sitta och vänta då, för att höra hur det är. Det skulle nog inte rekommenderas. Jag tror inte att det håller i rätten. Han kommer tillbaka. Han sa att jag skulle. Du valde helt rätt. Jag gjorde det. Men jag fick en ännu roligare fråga på en annan kyrkogård. Gustav Bergs. Kan du uppsöka döda? Jag tänkte att jag har aldrig försökt. Jag vet inte om det är riktigt inom mitt... gebit. Ja, precis. Det känns som att man lite utanför där. Vem är det jag ska uppväcka? Ja, min granne som ligger där borta. Jag bara, har ni blivit nedsänkt under en hel kista med en hel kropp? Mm. Nej, han ligger där borta i minneslunden utströnd. Ja, det är lite ännu svårare. Ja. Jag kände då såhär, då minskade mina chanser radikalt. Ja. Där gick det hoppet. Ja. Om jag ska försöka uppväcka någon från de döda, vill jag hälsa hela människan. Ja. Jo, det känns lite säkert då. Ja. En hel kropp. Ja. Uppsala gisten, bibelbältet. Halleluja. Halleluja. Den andra kände till. Jag har en lite rolig teori. Jaha, det vill jag höra. Ja, det är så här. Folk brukar ju säga så här. Fan vad den där killen, eller vad den där killen har tur. Mm. Eller, han har så otur. Mm. Det där är ju... Kalle Anka och kusin Lukas. Ja, men typ. Nej, men, det är så här otur, tur, otur, tur. Var kommer turen och oturen ifrån? Ja, vissa religioner, då är det ju då att man har haft dålig karma i sitt tidiga liv. Så att då fortsätter man ha... Då är Breivik körd. Ja. Eller så har man otrolig tur och då har man ju liksom levt gott och man har inte trampat på något. Ja, och trampat på djur eller dödat djur. Tänk om det är så här enkelt att lever du idag positivt och ger positiv feedback och gör det här är bara en helt skön filosofisk idé från din sida som jag ska stå för helt själv. Ja. Men säg att du lever ditt liv och du sänder ut, du är snäll mot folk och du gör inte massa onda handlingar och så. Då när du väl dör, då får du hjälpa andra att göra goda handlingar och få tur. Och
Lite Garden Angel alltså. Ja, men lite grann. Så, fast jag vet inte. Här. Så lite till hållet. Ja, det är lite så. Jag har någon sån idé om det. Jag tycker det känns skönt för mig själv i alla fall att tänka ja, så. Det är det som är poängen med all religion, att det ska kännas skönt, att man kan känna en viss trygghet. Exakt. Det är ju det som är saken. Jag försöker ju alltid, varje dag, göra tre goda gärningar. Och sen så, när jag har gjort en god gärning, då säger jag åt den personen att jag gör det här helt på för din skull, inte för min egen vinning. Och er. Ja. Men det enda jag kräver är att du gör en god handling till någon annan som inte behöver ha den. Jag brukar ta upp liftare. Eller jag kanske hjälper någon. Det behöver inte vara så stora grejer. Det kan vara så här, jag hjälper någon. Inte det riskabelt med liftare. Ja, hejsan! Tänker du halva läktare? Ja, precis. Men jag tycker man ser det ganska snabbt på en människa. Vill. Och liftare är oftast... Alltså, nu liftare... har jag tagit upp på flera år, ska jag säga. Men det var en dålig orsaken till att det kan man få göra, tycker jag. Men orsaken till att jag tog upp lyfta, det var för att jag växte upp på landet själv och missade bussen ofta och stod och lyftade själv. Ja, och stod där. Det är så här man gör, va? Ja, exakt. Så vad heter det? Jag fick ju lyft och då de gångerna när jag stod där och det var svinkallt mellan Västerås och Enköping, stod där och lyftade, hade missat bussen. Frös som en galning och ingen stanna. Då var det ju och jag var liksom typ 12-13 år. Då sa jag till mig själv när jag stod där. När jag blir stor så ska jag alltid stanna. Om det är någon som lyfter. Och det är en god tanke, kan jag tycka. Ja. Och på något sätt, jag tror att de flesta lyfter är ganska ofarliga. Jag tog faktiskt upp, nu kom jag på när jag gjorde det. Det var faktiskt i somras. Så tog jag upp ett par killar som jag såg att bilen gått sönder. Så gick de liksom, det var mellan Västerås och Enköping, nya motorvägen. Ja. Så jag tänkte så här, de kommer få gå långt. 1,5 mil kommer de få gå. Och det var liksom stekhett ute. Och de här killarna, de kunde inte prata svenska, de var på två polacker. Jaha. Så jag tog dem till närmsta bensinmack där. Och så hjälpte de att hitta en bärgare. Men det var en sån här enkel grej. Ja, men det tog mig medmänsklighet. Det tycker jag är givet. Det hade jag också uppfattat som val. Vad heter det? Och det är det som jag försöker göra det varje dag. Nu var det en tant här som gav mig sin... det var ju en P-bricka, en sån här P-skiva. Ja. Så hade jag inte så till så frågade jag inte. Vet du vad det finns om man kan få ta en sån P-bricka? Ja, nej, men du kan få en av mig. Ja, men det var snällt, sa jag. Nej, just det. Känner hon igen dig? Nej. Vad roligt. Jag tror inte i alla fall. Nej. Det händer ju varje dag. Gör det? Egentligen. Alltså att folk kommer fram. Men det är ju, vänta nu, jag känner igen dig. Det är ju du, vänta nu. Haven't I seen you somewhere before? Ja, och det är ofta så här, inte vi grannar? Har vi spelat samma innebandylag? Och många sådana. Och så säger jag, ja, jag vet inte. Eller så... kanske jag har varit hemma hos dig sen. Och så de bara, va? Ja, men jag har varit hemma hos dig säkert flera gånger på 90-talet. Va? Men vart då? Sen, ja, men vad var det du bodde där på 90-talet? Sen, vadå? Tranbärstigen i Huddinge. Ja, just det, säger jag. Klockan 8 på tvn så satt jag, du satt i soffan och jag satt på tvn. De bara, det var väl roligt, tyckte de. Så det var skilda världar. Så det har jag varit hemma hos. Ja, i burken. Ja, exakt. Jag var din vän i burken. Ja, precis. Men alltså, det är lite taskigt. Ja, men alltså, vad bodde du på den tiden? Då bodde vi i Stockholm. Bodde du hemma? På heltid. Nej, jag bodde inte hemma hos föräldrarna. Nej. Jag kom ju från mellan Västerås och Enköping. Men jag flyttade till Stockholm när jag var... 18 när jag började på året innan jag började på Balettakademin. Så och sen så jobbade som diskare och... på Balettakademin. Ja, välkommen i klubben. Well, back in the days. Vad var det, 88 eller var det 89? Nej, 92 gick 90
Jag gick där från 94 till 96. Jag gick inte, jag skadade mig i ryggen så jag kunde inte gå klart mina tre år. Sen fick jag ju skilja värda rollen så då, Då blev jag inte någonting. Jag gick där 88, 89 till 93 faktiskt tror jag var. Eller så var det 93. Men det kan ju inte vara en yrkesutbildning då? Nej, det var balett. Utbildningen var ju en trappa upp och där nere var ju ungarna då. Just där det. Fanns jag. Det var innan Jalaplan. Det var innan Jalaplan. Just det, vad kul, alltså gamla dansskolor också. Ja. Kan du bara berätta lite stänk på det? Det är gammalt och förglömt och borta. Jag stod faktiskt... Shake that motherfucking ass, det kan jag... Det kan du göra. Det var kanske inte riktigt ballett va? Gjorde vi det i ballettet? Du måste tänka här. Jag gick ballettagrens yrkeslinje var ju ganska modern. Ja, jag gick ju med Benke och Jenny Widegren och alltså Bouncing. Ja. De gick ju sen. Alltså, det var ju rätt mycket, det var även alltså, dansare som dansade på shower, alltså högre upp där på... Nu är man ju lite äldre så nu... Ja, jag var... Men jag skulle nog kunna tänka mig att ta upp dansaren bara för min egen skull. Alltså, för... Det är lite tragiskt att man måste vara i tv på grund av att man ska göra bort sig och... Alltså det är synd om dem. Jag förstår att man vill bli känd och så, men jag tror att många har glömt bort att man kan vara erkänd. Det är kanske lite... Det finns ju det också. Jag tycker mest att det är tragiskt. Liksom. Ja. Det är synd. Det kommer säkert bli någon... Det är en del av nöjesvärlden. Man kan välja bort det. Det finns ju bra nöje, det finns musiknöje, filmnöje, teaternöje. Ja. Det finns ju en filmerings-tv. Ja. Och där går det under va. Ja. Sen ska man veta det att, jag säger inte nu att alla i Paradise Hotel var jävla idioter den här säsongen. Jesper Fröjd, underbart, tack för dansen, vi ses igen. Och man ska inte dra alla över kant. Det finns alltid en... Men det du är emot, det är sättet de jobbar. Ja, precis. Sen kan jag ju hata vissa personer också och vilja kasta dem i krokodilvapen. Ja. Men sen finns ju de jag bara tycker synd om också. Det finns ju det. De som är vilseledda. Och sen finns det de som faktiskt sköter det bra som Ken sa dem. Och de har ju respekt för det. Liksom. De som är schyssta liksom, människor. Mm. Och då som också har någonting att förmedla. Mm. För hon är ju verkligen intresserad av kläder på riktigt. Mm. Det är inte bara för att hej, här är jag är Kenza, utan hon är ändå intresserad av det hon gör och då är det på skillnad. Jag är helt ute i bloggvärlden. Jag har ingen koll överhuvudtaget. Jag borde kanske kolla det där, för det är spännande. Jag känner igen Kenza, det har liksom det namnet liksom. Det ligger i klocka. Ja, precis. Men jag har ju mer sysslar med lastbilar. Det kanske blir en lastbilsblogg. Ja. Ryska lastbilar. Ja, varför inte? Alltså, ryska lastbilar tycker jag ändå är lite kul därför att... Alltså, är det direktimport eller tillverkar de här? Eller hur gör det? Det är så här, de... Chassit och själva kroppen, om man säger. Mm. Kommer från Vitryssland. Ja. Sen så sätts de ihop i antingen Vilnius eller i Polen. Olika påbyggnader. Och då är det bara ryska då? Nej. Då sätter de i en europeisk motor, en europeisk växellåda och en europeisk... Man kan säga att det är som ett hopplock av så att det blir eurogodkända. Och sen så tar vi hit dem till Sverige, säljer dem och de är fantastiska. De är det. Mm. Det är precis lika bra som en Scania eller Volvo eller en MAN eller en DAF. Bara att de är hälften så dyra. Ah, de är billiga alltså. Ja, bra, jag bra, säljer bra. Lastbilarnas Skoda, kan man säga. Om du känner till någonting om bilar. Ja, mycket med lite. Alltså, om man säger Passat och Audi och Skoda, då är ju Skoda den billigaste bilen. Ja. Så det är precis det som jag säljer lastbilarnas lågprismärke.
Men det är väldigt bra kvalitet. Jurorättsbilar för de som vill ha till lågprismärken. Ja. Det finns här. Det är bara att höra av. Hör om till denna lite trots klassiker. Han visar er vägen till jurorättsbilarna. Straight ahead. Walk straight ahead. Det är inte bra. Nej, men alltså, det låter lite kul, därför att det är lite ny bransch för dig. Och det är nyttigt, tror jag, att se lite olika saker. Absolut. Jag har ju inte släppt mitt skådespeleri. Det har jag lite små produktioner fortfarande. Men jag bestämde mig för att jag vill testa på någonting som var helt annorlunda. Nu är i och för sig försäljning inte så annorlunda, för det är ju ganska mycket skådespeleri i det. Ja, det är helt... Det är... Men... Om man kan aldrig sälja någonting om man luras. Nej, inte det. Då säljer man det en gång. Sen är det kört. Sen är det kört, så har man bränt sin marknad. Man ska alltid vara ärlig och alltid är ärlig och säga precis som det är. Och inte försöka, för det försäljer, och det har ju ganska negativ klang. Nej, ja, väldigt negativ klang. Telefonförsäljare. Ah, fy fan. Och, ja, alla man... Jag tycker synd om det egentligen. Ja, det är... Även precis... om man lägger på luren. Så ja, ja. Fast ibland så har det faktiskt varit lite roliga telefonförsäljare. Jag kan faktiskt berätta för er också. Ett väldigt kul exempel, tycker jag. Det var en telefonförsäljare. Jag fick sån här Provida. Vad heter de då? Provida. Ja, de här fiskoljetabletterna. Istället för... Ja, för jag äter inte fisk då. Ja, just det. Då fick jag hem ett bra kör. Ja. Och så höll jag på med det några månader. Och sen så när jag slutade... Det är ju säkert sitt till på något ställe. Någonstans. Men hur som haver. Det roliga var att det ringer en väldigt trevlig kille, en försäljare då, utav deras då. Så jag lanserade deras nya burk. Och det roliga var att han sa att jag skulle få den gratis eftersom jag hade varit medlem hos dem. Men även om jag hade sagt upp det. Jag kunde få den gratis och bara titta på. Och det var så bra med den här. Var att den innehöll partiklar och det här var då för bleka människor som ville bli lite brunare i huden. Jaha. Och han hörde inte det. Han visste inte hur jag såg ut. Han visste inte hur jag såg ut. Ja. Så du bara, jag är en mulatt. Han sålde på dig liksom. Och då kan du få lite så här finare, brunare färg. Det roliga var, jag måste berätta för att du kommer skratta ännu mer sen. Alltså så här börjar samtalet. Ring, ring! Nu har jag alltså adress och lapp kvar här någonstans för, ja, för jag lovar att skicka hem en skiva någon gång, det ska jag också göra. Men du kan få en skiva. Men han hette väl Jonas? Var det Jonas, Johan eller var det Jens? Nej, Jonathan kanske det var. Någonting sånt. Vi säger Jonathan. Ja, vi säger Jonathan var det. Ja, någonting sånt, ja. Och han ringde uppifrån landet och så här. Han var inte från Stockholm, tror jag. Tror det var Sundsvall eller deras sektionen uppifrån. Hallå, la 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 la, hej. Ja, jag ser att du har varit kund här hos oss och bla bla bla. Och nu så finns det en ny produkt. Och du har, liksom, du prenumererar inte på oss längre, men du ska ändå få det här som present av oss. Och la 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 la. Jag bara, ja. Och sen kom vi kom in på så här personliga saker av en anledning. Jag kan inte se in det på liksom, hur är det uppe i Sundsvall och med plugg och så. Och han berättade, han bara... hela sin livshistoria. Oj, oj, oj. Och liksom, och han bara tänkte, jädra, får jag sälja bra med burkar till den här killen? Precis. Och han berättade att han hade gjort någon operation, så han hade fått utbytta termar. Och oj, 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 han gick på sten. Han gick på personliga saker. Han hade behov av... Han var jättetrevlig och väldigt personlig där. Och sen så, efter mycket om och med, så kom vi fram till den här burken då som han ska sälja. Och han var jättenöjd med samtalet redan då. Men sen kom vi fram till den här burken. Och liksom, jag frågade honom, vad är det som är så speciellt med den här burken då? Alltså, vad gör du sån här tabletten? Vad skiljer från de här andra? Mm. Det är att du får lite brunare hud. Och då fattade jag att han hade bara sett mitt namn, Hjalmar Hörnberg. Ja, och det kanske man inte fick klippa med mulatt. Nej, nej. Antagligen inte. Och då säger jag att ja, jättebra, jag måste bara säga en sak, jag är mulatt. Och då går det så här 20 sekunder och sen har jag världens asgarv med det. Jag tyckte det var så himla härligt. Du kan få ännu brunare ut. Du kan få bli neger. Du kan bli ritterneger. Ja, exakt. Jag tycker blod. De har begränsad kunskap om det där, de kan förstå. Men samtidigt de som inte har det och ändå ska ha en sån här tabu mot det, de kan inte förstå.
För det ska heta Negerboll, det är gott, gott, gott. Hade det varit ett här latrinföretag, Neger-Olle, då hade jag förstått att folk hade blivit förbannade. Men när det är choklad, då är det ju hyllning, det är ju mums. Tänk dig själv, mums, mums, mums. Tänk dig själv om du är tjej eller böger eller vad fan som helst. Och så ser du en skitsnygg neger som går över gatan. Samtidigt så äter du en skitgod negerboll. Då kommer du springa ut och bara, haffa! Haffa, haffa! Haffa, ta, ta! Alltså det roliga är ju att jag mötte ju... Det är en bra låt, Fredrik. Ja. Haffa, haffa. Haffa, haffa. Alltså, jag tänkte det att jag skulle kunna göra en reklam om det någon gång. För att jag mötte en jättetrevlig neger från Skärholmen. Jättesöt av, jättetrevlig. Såg lite ut som... De här i... Nej, han är ingen söt. Det är stabilt. Ja, men det är stabilt. Jag är doktor Alban, jag är tyst för fan. Jag brukar med... Nej, jag... Han är skön, jag har träffat honom. Ja, han är... Ja, jag gillar honom. Alban, du är jätteskön. Du må inte vara världens smartaste, men du är rolig. Och det är huvudsaken. Så kan man säga det. Han kommer ju vara med Jesper Holken i Melodifestivalen. Jaha. De ska göra det ihop. Ja, just det. Det kommer bli skitkul sen, tycker jag. Ja. Jag tycker att Melodifestivalen, det är en sak som har förlorat sin skärm lite grann på åren. Ja, alltså det är... Jag tror vi var bli gamla, du och jag. Ja, vi är gamla. Ja, exakt. Vi vill ha tillbaka det där. Fyra hörna, eller videobit, eller vad heter det? Ja, just det. Musikprogrammet. Nu är vi verkligen smala på 80-talet här, känner jag. Kia Berg, kom tillbaka. Röda läppar. Och så tyckte jag om det här måndagsbörsen. Ja, det är väl en klassiker det här. Klassiker. Det är en klassiker. Och Rassel. Men det här med Melodifestivalen nu då, det har ju sin... Jo, men jag tycker att det har blivit... Du tycker att det är jobbigt för du måste sitta där varje lördag. Alltså, säg som det är, Jammar. Du vill sitta där och såga och tumma upp. Jag tycker att Bengen är lite taskig. Säg som det är, Jammar. Jag har bara fyllt 30 och han är 38. Fast jag kanske ser lite mognare ut. Han är ju fortfarande ung kille. Han är min lillebror som jag har adopterat. Nej, men vad fan alltså. Alltså jag tycker så här att visst... Alltså, jag tyckte det var kul första gången hade fel del. Det var ju Afrodite vann 2002. Och jag har haft honom med där... Nej, det var ju 95. 2002 var det... Nej, det var ju 95. Det var ju... Ja, det var ju... Ja, det var ju... Alltså, det var ju 2002. Var förlåt, det... Janne. Ja, precis. Sista andetaget var 2002. Det pratade vi om igår, Janne. Och då tyckte jag första gången att det var ett ganska kul koncept där. Sen blev det tradigare och tradigare med åren och det blev tråkigare och tråkigare. Men ibland så kommer det ju fram vissa som jag tror de hade sålla bort annars. Och det kan ju vara bra. Så det finns lite roliga artister som kommer fram hit och dit. Du såg det första omgången, va? Ja. Vad tyckte du om Julio? Ja, alltså, jag vill inte se. Han skulle ha gjort mer. En större låt, tyckte jag. Alltså, det var som en B-singel. Alltså, förstår du? Det känns lite som... Jag tycker det är mitt personliga. Ja. Jag tycker det känns som en B-singel från förra att han, det var en bättre låt än förra gången. Låten tycker jag funkar bättre, men däremot tycker jag att hans utstyrsel och det var lite... Han är ju för sval, människan. Ät lite proteiner. Ja, kom igen. Ät, Juhio. Ät, käka. Vi kan laga mat till den lilla människan. Fast han är ju sårbar. Jo, men alltså, det är lite såhär Ola Salostur på de där kläderna, tycker jag. Det såg ju ut som jag riktigt. Han är ju rolig. Ja, han är ju rolig. Det tycker jag. Dark tyckte du om, eller hur? Ja, Dark. Jag gillar dem jättemycket. Vilken är favoritlåten med Dark då? Det är ju definitivt... jag är så dålig på titlar. Den till klassfilmen där. Ja. Med Björn Hellman och hon. Precis. När jag är ute och giggar, då spelar jag aldrig. Då dricker jag aldrig. Då spelar jag aldrig, men det var inte spelar jag aldrig Daniel. Om du kan gigga, spelar jag inte. Nej. Men det är lite väl tyst då. Ja. Vad? Skit. Nej, men jag dricker aldrig. Men det är bra det, för då håller du lite i form och sådär. Styrketräning och sen så kör jag lite badminton och så kör jag innebandy. Så det är riktigt kul. Ah, badminton, styrketräning och innebandy. Ja.
tar man sig, man blir lurad att röra sig efter en boll. Men är det inte lite gott i dig fortfarande? Oh, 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 oh. Jag är en riktig älskare i godis. Du är godis. Men nu är det, jag ska ha godisförbud. Jag och mina döttrar ska ha godisförbud. Ja, men, hur kommer det sig? Nej, men de får ju pengar. För att vi, ja. Och socker är ju inte bra. Det är ju bevisat att det, om man äter för mycket socker. Ja, men det är, alltså ingenting är bra alltså, för mycket. Det är, nej, ja, precis. Så det är självklart. Så enkelt det. Men socker, jag är ju sån otrolig sockerjunkie. Så att jag bestämde för att jag ska dra ner helt på det. Du var riktigt såhär godis när jag kom av. Ja, oh, oh, oh. Oh, ja. Och sen fick inte vara här för några år sedan